Vilken rygg. Ja, fy fan vilken rygg. Vilken jävla rygg. Ser du ryggen? Det är bara hugger och hugger. Jag ser det. Hela tiden. Kommer fan inte släppa ner grejen. Hur många har du fått? Ja. Mer än det. Han är för vild. Fan, ja, den här pirken får inte filma. Nej, jag kom på det. Alla pirkar filmer, men inte den här. Ja, grattis Gustav. Kan vi säga att det knosas? När man släpper ner den där pirken, då simmar han in i munnen på fisken. Ja, det är så. Och så krokar han sig själv.